13 i Sunneby, så åker vi raka spåret till centrum. Sunneby är ju 8 mil härifrån. Kan inte tacka nej till jobb. Ja, det är Lasse på Lasses bygg. Ni är ett rövhål. Du vet känslan. Har du tänkt på att det bara är 70-80 år som vi har haft badrum i våra bostäder? Du Anders, vill du göra en quiz? Mm. Okej, okay. 5 poäng. Där är olja en naturresurs. Norge, lätt Norge. Jo, vi åkte de där slingevägarna. Liksom, och då kom de såna stora, bara tunga. Det var det vi pratade om förut, som den där grisfärden. Ja, man, alltså det du måste... Dricker man liksom inte mycket vin där också? Ja, men god morgon, Gitta. Ja, god morgon. Inte göra svärföräldrarna. Överför en sjukdom. Det känns inte bra att åka.